Välkommen till Pistol-SM 2015 och till Sunne kommun. Sunne ligger i mellersta Värmland, mellan två av Rikensjöarna. Samhället kallas också för sagolika Sunne, efter bland annat Selma Lagerlöfs författande. I utkanten av samhället finns också den välkända parken Rottneros, känd för sina skulpturer och för sitt parkområde. I kommunen bor ungefär 13 000 invånare, varav ungefär 5 000 i Sunne tätort. SM-tävlingarna kommer att genomföras på två olika ställen. Dels precisionen på Fryksdalens PKs skyttecentrum i Bergskog, ungefär 7 km öster om Sunne. Och dels fältskjutningen i terrängen kring Sundsberg bakom Selma Spa Hotel. Här på gräsmattan på Akastadion här i Sunne kommer tävlingscentrum att vara på samma sätt som det var 2007. Närheten exempelvis till Vattenlandet, Sunne samhälle, tätort och hotell och spa Selma Lagerlöf gör att vi är mitt i smeten. Andra sevärdheter som finns i Sunne är förutom Selma Lagerlöfs Smålbacka, Vattenlandet vid Kåsnäs camping och Berättarladan vid Rottneros park. Vid Kåsnäs finns också en stor golfbana. Under tävlingsdagarna kan man, om man visar upp sitt pistolskyttekort, få rabatt i flera av Sunnes affärer. Och än en gång, välkommen till Sunne och till SM-tävlingen 2015 i pistolskyttekort.